det försiktigt här nu. Och 3, 2, 1, här går båten 1987 års Göteborgsvarv med de allra främsta favoriterna då längst fram. Before the race, I thought he had a chance. Rune? And he is the running driver. Yeah. Rune Andersson? Tänk att det är lite. Mats Eriksson, ja. Han leder i år också. Skall han ha sin fjärde seger och undra med sin knappe. Thank you.
det, säg det. Parallellt med skottskogen. Total. Mats Eriksson som är på väg upp på den sista lilla backen in mot bensinstationen utanför skottskogen och han svänger in. Det var ingen idé att vi kan titta på det, va? Spränga mig, utan det var seget.